Axel heter jag, som är serietecknare och industridesigner. Och vi har jobbat tillsammans och det här är Anna. Och jag är organisationsforskare och hemmahörande i Lund på Lunds universitet. Och nu sitter vi i Malmö. Och vi tänkte då som sagt dela med oss av våra erfarenheter av att låta seriekonsten möta vetenskapen. Och syftet är att dela med oss av lärdomar och sen så att vi kanske kan diskutera lite kring en övning som vi tänkte liksom, ha mot slutet. Syftet är att försöka, precis som Anna-Maria pratade om inledningsvis, att inspirera till nya koncept och nya plattformar. Och genom att dela med oss av våra erfarenheter av det här mötet så hoppas vi att det kan leda till andra möten och kanske en fortsättning på det här mötet. Utgångspunkten i våra, liksom i den här diskussionen idag, när vi ska berätta om våra erfarenheter, det är att vi tar utgångspunkt i den essäsamling som vi kom med förra året ungefär precis just nu, för ett år sedan, som heter Kampen om kunskap, som utgår från behovet av att förstå samverkan och hur det kan gestaltas. Och där ja, det ska uppmuntra till olika samtal. Och vi kommer återknyta till den här essäsamlingen och de seriebilder som inleder varje essä, så det är en essäsamling. Och själva essäsamlingen syftar till att liksom försöka skapa förståelse för det gränslandet som forskare och praktiker befinner sig i och skapa förståelse för det. För vad vi har sett i synen på samverkan är att det är en ganska polariserade och stereotypiska bilder som målas upp av forskarna, antingen som sittande i sitt elfenbenstorn eller som saluförande på marknadstorget. Och det där menar vi behöver vi nå bort dem, och genom att låta då se konsten möta vetenskapen i frågan om samverkan så hoppas vi att kunna uppmuntra till olika samtal och så. Precis, man kan säga också att den här boken då, det är som ett exempel av det vi vill komma fram till, för vi är också kanske mest intresserade av att hitta en slags process hur man kan jobba tillsammans mellan vetenskap och konst. Och så vill vi också precis göra ett exempel då för att se hur det kunde funka i praktiken också. Precis, och illustrera det då. Men innan dess så är vi lite nyfikna. Exakt, vi ska berätta liksom allting om vad vi har lärt oss och så vidare. Men först så är vi då supernyfikna på lite vad ni har för erfarenheter. Och därför har vi gjort en sån här Mentimeter-undersökning. Och det ska finnas en länk man kan klicka på med en kod. Det är syftet, ja. Eller vi är lite nyfikna på era erfarenheter som vi kan bära in oss med in i diskussionen senare när vi ska prata lite om vad det här mötet kan innebära. Ska vi se om det har kommit in några svar redan nu? Ja. Yes, nu börjar vi. Här är någon som inte har någon erfarenhet. Nej. Ska vi se vad ni andra svarar. Ja. Det finns mycket, många lärdomar att ta till sig här. Ja, det här. Kolla, nu börjar det. Vad rasa in. Vad kul. Drama och målning. Ja, musik och film. Men ingen kring tecknade serier, vad roligt. Då kan vi dela med oss av de erfarenheterna. Mm. Ska vi kolla nästa fråga också? Ja, då tar vi nästa fråga. Som handlar ju om hur man har använt sig av det här mötet. För att kommunicera resultat. För att nå ut med forskningsprocessen och annat. Ja, men det är ungefär hälften där av de som har erfarenhet. Mm, jag ramlar in lite svar här. Ja. Spännande. Och så var det en fråga till, va? Och sen en fråga till, hur man ser på C-konsten. Det där, bara en liten kommentar på det här, hur man når ut. Stämmer lite med våra spaningar om att ofta har det handlat om att kommunicera färdiga resultat, och vi vill försöka berätta om just processen och lärdomarna av att också låta mötet genomsyra själva kunskapandet, men det kommer bli till spännande. Och sen så började vi lite nyfiken, jag hade ingen erfarenhet av seriekonsten, men hur man ser på serier. Exakt, vi kommer att prata mer om det sen också, men ofta tänker man ju på serier som
kanske Kalanka eller Bamse och sådär. Och det har ju också ett rykte av att vara ganska lagstatus konstform, om man ens får kalla det för det. Ja. Men vi ser ju också nu liksom i populärkultur, inte minst på sociala medier, där vi tittar på det man kallar för memes ofta, men som är små snabba enrutningar där det är en bild och en text som definitionsmässigt också är serier. Mm. Spännande tycker jag att många valde serieskript och serietidning. För att det var nog också det jag själv tänkte. Men sen så när jag då mötte Axel som gått en serieskola här i Malmö då. Malmö är också känt för sin serieskola. Så är det ju mycket mer än serieskript och en serietidning. Och vi har framförallt använt oss av seriebilden. Men ja, vad spännande. Då kan vi återkomma till det. Men då tänkte vi berätta lite om, som sagt, våra erfarenheter och hoppas att våra erfarenheter kan inspirera er då till att bli nyfikna till att testa just seriekonsten som konstform. Jag tyckte det var jättespännande att det fanns en rätt variation på de olika konstarterna. Men som sagt, då tänkte vi då utgå från i, ska vi säga, lite bild här. Utgångspunkten i vårt försök, jag ska bara liksom rama in det lite kort. Vi tänkte nu prata om varför vi har gjort detta, hur och vad vi har lärt oss. Det är utgångspunkten för den här kvarten som vi nu ska fokusera på. Utgångspunkten är, precis som jag sa inledningsvis, att vi ser en rätt polariserad syn på forskaren och varför kraven på att man ska samverka mer eller mindre. Att forskaren antingen beskrivs som sittande i sitt elfenbenstorn eller som saluförande på det här marknadsstoret. Och det bygger dels på ett forskningsprojekt som jag har bedrivit tillsammans med Maria Gravström och Mika Klintman. Och som är en del av en större programsatsning som RJ, VR, Formas och Forte har finansierat. Och där såg vi att de här polariserade bilderna blev väldigt tydliga och väldigt drabbande för vissa forskare. Det är väldigt känslosamt för hur man uppfattar sig. För det handlar då också om synen på kunskap och forskarens roll i samhället. Det ledde till en tanke om att vi behöver nå bort om den här polariserade bilden. Men vi såg också att mycket av den forskning som finns om samverkan och kunskapssamverkan mellan akademi och praktik inte riktigt når ut. Så vi blev nyfikna på att försöka, hur kan vi nå ut med vår forskning på ett nytt sätt? Och i samma veva så träffade jag Axel som precis skulle slutföra sin seriebok som heter Saker vi skapar. Och berättade om just det här serieformatet. Och då blev jag väldigt nyfiken på det. Så att, och jag och Maria Gravström hade precis tillsammans med Lars Strandegård och en skönlitterär författare och Line Stig skrivit en lärobok och hade liksom haft det mötet med skönlitteratur och vetenskap. Ja, så det ledde till att vi då tänkte att nej, men då måste vi låta seriekonsten och vetenskapen mötas. Och kan det vara ett sätt att nå ut med forskningen om samverkan för att vi med koppling då till de här stereotypiska bilderna, hur vi kan skapa mer nyanser för detta och gestalta den här samverkan på ett annat sätt. Så det ledde till att vi sökte ett kommunikationsprojekt som Riksbankens jubileumsfond har finansierat. Och kanske du vill säga någonting om det här och varför vi liksom vårt projekt, vad vi vill göra med det. Mm, absolut, och varför också vi valde just serier. För att bara berätta om bilden som syns på skärmen nu. Då är tanken liksom att det finns olika typer av forskare. Dels de som är i sina torn, men också de som står och saluför sin forskning. Men båda är ju faktiskt med och vattnar kunskapens träd. Så det finns inget, något som är sämre eller bättre av de typerna av forskare. Men valet av serie handlar ganska mycket om att vi pratar om hur man ska kunna nå ut, och tittar man på olika företag som vill sälja olika saker så har man ju framförallt en helt annan budget, men kanske också mycket enklare budskap. Det handlar ju bara om att man ska knyta till någons känslor för att sälja en eller annan produkt. Man använder ofta film, och film är ju ett väldigt kraftfullt medium om det finns på rätt arena.
Men som sagt, det är också väldigt validitet. Fördelen med serie är att det funkar lite på samma sätt som film. Man har, kan använda drama, man har ett början och ett slut. Och man kan göra det på ett väldigt enkelt sätt. Ofta behövs det bara kanske en person tillsammans med forskaren då, för att skapa serien. Mm. Vi tittar också på, eller pratar mycket om att unga människor idag, de tycker till och med att film är för långsamt. Man sitter på YouTube och snabbspårar för att det går för långsamt. Och där har ju också serien en fördel, för det är faktiskt då snabbare än film. Mm. Och funkar också då utanför digitala medier, i och med att det är stilla. Mm. Och sen ska man tala om det här med känslor. Kan jag bara lägga till där, för jag tycker det är intressant. Liksom, nördig som man är, så börjar man läsa som forskare om det här mötet. Och då, när man läser om konstbaserade metoder, så beskriver man också fördelarna att inte bara nå det kognitiva lärandet, utan också det känslostyrda lärandet. Och det är ett sätt att skapa engagemang och inte bara en förståelse. Så om vi vill få folk att handla utifrån den vetenskapen som vi producerar, så är det här sättet att få till det där engagemanget. Och genom att också erbjuder ett möte och som bjuder in till ett samtal i detta. Precis, och det gäller också kanske andra konstformer, men just att man har den här tidsaspekten och att det finns en början och ett slut, till skillnad från skulptur eller enskilda bilder, så kan man också låna någonting från filmens värld, där man kan tänka att en film, så man kan ju inte bara se slutet. Det är egentligen helt ointressant. Och tänker man att slutet på en film är samma som ett resultat i en forskningsstudie, så blir det ju något spännande. Det är ju faktiskt ganska tråkigt. Kanske till och med tråkigare än ett filmslut, just för att det är så nyanserat. Så lägger man då till dramat innan slutet, då blir det plötsligt någonting som kanske blir väldigt mycket mer spännande att ta del av. Och det knyter an till vad Anna-Maria pratade om i morse, om det här med kunnigheten för det visuella, eller vad säger, kunnigheten för den vetenskapliga processen. Scientific lit, nu kommer jag inte riktigt ihåg vad det heter, men kan Anna-Maria hjälpa oss med sen. Men det skapar just förståelse för processen. Och det är någonting som forskare har varit ganska dåliga på, att berätta om processen. Så det där, men nu, och vi kan ta nästa bild, för att det knyter an till detta. För att vi ska, när man pratar om behovet av samverkan, så är det ofta så då att argumentet är att vi måste minska gapet mellan akademi och praktik. Och en förklaring till att man upplever det som ett gap mellan, det är just att, liksom, så att säga, den svarta lådan, hur man kommer fram till den här kunskapen, den har skött lite i det dolda, och så har man bara fokuserat på slutresultat. Men precis som Axel säger, så blir det kanske lite trist, och man förstår inte riktigt varför just det här slutet eller det här resultatet presenteras. Jag ska säga någonting, detta är den seriebild som illustrerar Maria Grafströms essä. Så att jag ska bara säga någonting om hur vi har jobbat med den här essäsamlingen och hur vi har jobbat med vår process, och så kom vi vidare in på det. Men vi bjöd in ett antal forskare att undersöka och resonera kring synen på samverkan och varför det liksom finns ett behov av det och vad det här gapet är beror på. För någonstans så ser vi att samtidigt som det finns en grupp som blir mer och mer intresserad av vetenskap, som vi har pratat om idag på förmiddagen, så finns det också en grupp som där avståndet ökar, och det finns en ökad liksom misstro mot vetenskap, och som hänger samman då med ökad populism och så vidare. Nu i tider då av covid-19 så ser vi återigen att intresset för den här processen har ökat. Så att vi vill ta fasta vid detta, men då behöver vi också skapa nya bilder för att bjuda in till det samtalet. Och framförallt, som har varit syftet med vårt projekt, att nå den breda allmänheten, inte bara de redan intresserade. Så att det här är, och nu kommer vi visa ett antal seriebilder från den här essäsamlingen, och vi ska återknyta en övning sen till några av de andra bilderna också. Men vad vi ser i den här essäsamlingen, det är att det är en slags palett av ganska delvis motsägelsefulla budskap från de här olika forskarna. Och det representerar också, precis som Axel sa om den tidiga bilden, att den ena forskaren inte är mer fin eller ful än den andra, utan de här olikheterna behövs. Och den här essäsamlingen är verkligen ett sätt att försöka gestalta det.
Och vad vi ser också det är att de här olika forskarna belyser frågan om samverkan utifrån lite olika utgångspunkter. Och kopplat till dagens övning så ser vi att ett par av essäerna pratar just om kommunikationens betydelse. Så det här hänger i hög grad samman med detta. Och tal om framtidens kommunikatörer så är det kanske också nära samarbete just med frågan kring samverkan. Där finns också fråga om genomslag, impact, olika roller och förutsättningar för att bedriva forskning. Och det finns också de som pratar om motverkan. Men om vi ska berätta lite om vår process och hur vi har gått tillväga. Så. Precis. För det är, först ska jag bara säga det där också. Det finns ju viss forskning där allting är ganska mycket lättare när det gäller bilder. Och det kan ju vara att man bygga en partikelaccelerator, för då finns ju den där som en symbol och det är väldigt lätt att prata om runt den. Men mycket forskning handlar ju om saker som är ganska osynliga. Framförallt inom humaniora och samhällsvetenskap. Absolut. Ja. Och därför kanske det finns ett ännu större behov då att faktiskt illustrera den. Och med det sagt så en av de viktiga sakerna vi kom fram till angående processen är att ofta så kan det vara att man som forskare anlitar en illustratör och så ger man en person väldigt tydliga direktiv för hur bilden ska se ut. Och i vårt fall så har vi försökt göra det annorlunda. Och vi gjorde så att jag var med redan från början. Vi satt tillsammans, vi ritade redan när forskningstexterna liksom var i sin linda. Och om jag började rita det redan då och visade hur jag såg på det de sökte berätta, så blev det som att forskaren fick någon slags ny syn på sin text och sina tankar. Ett sätt att se det utifrån och kunde då med hjälp av mina bilder börja skriva om sin text och kanske formulera om sina poänger. Ett sätt att jämföra den här metoden är som när en konstnär målar en bild. Då tar man ofta fram en spegel för att titta på sin tavla. Just för att liksom provocera fram den här nya synen. För när man använder spegeln så ser man plötsligt att perspektiven är snea, att ögonen sitter helt fel. Och det gör man inte utan spegeln, för man är så van i bilden. Liksom. Precis, så att vara med till processen och också inte se det som en slutlig bild, utan det kommer krävas många bilder då, under tiden texten skapas. Mm. Och det som jag vill lägga till där, det som har varit väldigt intressant, det är ju någon slags Axels gestaltarkompetens eller den här visuella kunnigheten som har bidragit till att tänka om kring de explicita orden. Vi kan tro att vi kan läsa in betydelsen av snö när vi säger bokstäverna SNÖ, men vi har väldigt olika idéer om vad det där ordet betyder. Och det blir så väldigt tydligt i mötet med Axel då, och att man ser andra saker. Och sen vill jag också säga att, och det var väldigt viktigt för vårt projekt, att det här skulle inte vara någonting att illustrera och sätta läppstift på en gris i slutet av en process, utan det här var verkligen att vi ville försöka själva utsätter oss för någon slags samverkan och vad vi kan lära av en sån ömsesidig process. Och precis som Axel berättade om då, att forskarna och liksom, i dialog med Axels bilder, vi ska säga så här att det är bara vi redaktörer, Maria, Mikael och jag, och Axel är då den fjärde redaktören för den här boken, det är bara jag och Maria och Mikael som har haft förmånen att ha den här iterativa processen. När det gäller de andra essäerna så är det vi redaktörer som lite har styrt det mötet. Däremot så har det blivit väldigt tydligt att när vi tre forskare läste olika essäer så läste vi också in olika budskap i detta. Och i liksom mötet med Axels bilder så blev det diskussion om vad den här essän egentligen handlade om. Och det var ju oerhört viktigt när vi skulle ge någon slags återkoppling på de här texterna som vi gjorde ett par gånger innan det blev en slutprodukt. Men för min egen, och detta är den seriebilden som illustrerar min essä, där blev det väldigt tydligt att jag ville säga väldigt mycket om min text. Så att, det blev en ganska mörig bild och sen så rörig text, och sen så hjälpte det mig att smala in mitt budskap. Och för mig, detta är också ett sätt att både beskriva hur jag ser på samverkan men också det här mötet. Jag ser det som en möjlighet till ett ömsesidigt lärande. Man får nya frågor, man tvingas tänka om.
det är ibland lite bökig process, det är inte en enkel väg, men det är det som ger mer mening i det mötet, och det erbjuder någon slags möjlighet till ett samtal. Och jag hörde nu också inför slutet här på förmiddagen att, minns jag inte hennes namn, men som pratade just om att vi måste se kommunikation som en tvåvägskommunikation. Och det blev väldigt tydligt i vårt möte att det är också ett sätt att liksom kommunicera och bidra till den kommunikationen i det. Och sen ska jag bara, jag vill bara också göra ett slag för den här boken, om ni nu ser denna, som heter I Pallas Athenas huvud, 100 år av humaniora. Så där har jag också skrivit en essä där jag skriver specifikt om våra lärdomar. Och där just den här serieteckningen också faktiskt finns med i den här essäsamlingen. Och för mig har det varit viktigt att liksom bidra till att sprida erfarenheten av detta möte. För det är ett sätt att, och vi har faktiskt skrivit en text om detta också, att det är ett sätt att nå bortom sitt eget tänkande, sitt grupptänkande. Så även forskare kan ju drabbas av faktaresistens och enstämning. Det här är, nu får vi gå på här, det här är den seriebild som illustrerar Olof Hallonstens essä. Det är också den bild som fick illustrera vårt inlägg på DN Debatt som också kom för ungefär ett år sedan i samband med att boken presenterades. Vad vi vill ha sagt och visa med den här bilden, det är att vi måste också tillåta att våga ställa svåra frågor, och att akademin inte kan krävas på tvärsäkra resultat. Och vi vill göra det här inlägget på DN Debatt just för att koppla till medielogiken, om hur vi forskare ibland tvingas in i svartvita bilder, och där det ska finnas ett svar. Och då varnar vi lite för att risken med att försöka popularisera forskningen och försöka göra den populär kan slå över till populism. Och då, detta är ett sätt att försöka påminna om att akademins uppgift och roll i samhället är att inte alltid behöva ge de tydliga svaren. Och det påminner väl också, och detta är då en bild från Eugenia Perez-Vik och så att påminna om att forskare är olika och att vi har lite olika roller att uppfylla, precis som Axel sa där inledningsvis. Så att och det här är väl också ett uttryck som jag tänker att vi behöver lyfta fram, att det här mötet, och när vi liksom resonerar kring det här, så är det ett sätt att fundera på huruvida kommunikationen kan bli en mer integrerad del av en forskningsprocess. Både då med seriekonsten, men även kommunikation, att då kommunicera forskningen. Den här bilden till vänster, den röda bilden, är det ett exempel på ett försök från oss att testa det vi pratade om innan, att forskningsresultat är på samma arena som allt annat. Att man konkurrerar faktiskt med en filmklipp och lustiga katter. Och bilden till höger då liksom gjorde ett format för att kunna passa till exempel Instagram och olika flöden av den typen. Och tanken är ju då inte att berätta resultatet, utan istället försöka locka till en fördjupning i just den här forskningen. Mm. Och då hoppas vi som sagt återigen att nu är det här exempel på de här bilderna. Men de som har hört av sig kring den här essäsamlingen, ett så säger de, åh vilken fin bok. Det är sällan man får höra det om en vetenskapligt producerad bok. Så det är oerhört roligt. Men också att de här bilderna har då skapat tankar och reflektioner. Och jag fick ett mejl av en person som deltog i ett seminarium som Ideell Arena och Vetenskap och Allmänhet höll här innan sommaren. Och han hade läst boken och han erkände att jag har läst delar av essäerna. Och då att det är de här seriebilderna som har lockat till läsning och sen gått tillbaka och reflekterat över det. Och med det som utgångspunkt så tänkte vi då bjuda in er till att reflektera kring ett par. Precis, som en annan. Och för att tillägga det du sa där, att det ska ju då locka in till djupare läsning. Så bilden ska ju inte då berätta hela historien. Det är också ett sätt man skulle kunna göra det på. Men i det här fallet så ska det då funka mer för att ställa en fråga. Och för att få svar på frågan måste man då läsa vidare. Och för att jämföra med film så kan man ju tänka att en film behöver ju
själva filmen. Sen behöver den en trailer och en poster. Och det är liksom enda sättet för att få folk att titta på filmen, förutom då ett rykte. Och det här ska man kunna se då som en poster för en forskning. Och nu ska vi då göra en mentometerövning. Mm. Där vi ska matcha de här posterbilderna med citat ur texterna. Och vi tror inte att vi kommer pricka rätt alls. Det gäller inte riktigt meningen. Mest ska det bli intressant att se hur man uppfattar texten i relation till bilderna. Och vi är då nyfikna på vilka associationer ni får av att läsa ett citat och se huruvida ni tycker att det är matchat till. Har ni nu lusläst den här boken så kommer ni få alla rätt, eller tittat på vår Instagram-sida där vi har under ett par veckor publicerat de här citaten kopplat till essäerna. Men som sagt, precis som Axel sa, det, syftet med övningen är att försöka matcha ett citat till. Och det är ju trots allt ett citat kopplat, taget från en av essäerna. Så att det är inte alls liksom, för att illustrera hela bilden då. Men vi hoppas att det kan ge lite associationer, och så får ni jättegärna dela med er av era erfarenheter av det. Och sen ska vi, kan vi liksom prata vidare om vilka associationer vi har fått och reaktioner av det. Exakt, så välkomna till Mentometer då. Så kan vi börja med det redan nu. Med yes, om ni bara... stop sharing, så ska jag ta upp Menti-koden. Jag har ju självklart skrivit den också i chatten. Koden är då 73 88 28 3. Precis. Så då gäller det att matcha citaten till bilden. Och nu har vi lite tid för detta här. Det är ingen stress över detta, utan man hinner läsa och fundera lite och så. Vi har tagit höjd för detta. Jag kan väl ställa en liten fråga under tiden. Jag själv utbildad inom informationsdesign och tycker ju det här är jättespännande. Och precis som du säger så lockar ju bilder väldigt mycket. Men det som också är viktigt med bilder är ju det här med olika kulturer och internationellt. Hur, jag är lite nyfiken där just med serieuttrycket. Är det någonting man bör tänka på? Som forskare är det ju väldigt mycket internationellt man jobbar. Finns det olika kulturer när det gäller seriekonst i olika delar av världen? Det gör det absolut. Det är ju såklart hur brett man vill se på formatet. Men det är, jag kan ju säga generellt att Sverige är lite speciellt, för att här så har serier traditionellt varit Kalle Anka och Bamse och så vidare, men i Frankrike har det sedan länge varit ett medium för också vuxen läsning. Och vi kan ju se att nu i Sverige så har ju någonting hänt de senaste åren. Dels, jag tänker framförallt på Liv Strömqvist till exempel, som funkar som någon slags folkbildare. Mm. Men framförallt då internationellt kan man ju tänka på internet i stort och den här bildkulturen, eller vad man ska kalla det, i alla flöden som bygger väldigt mycket på antingen fotografi eller hopkrok av foto och text eller illustration. Det som har varit väldigt spännande, som vi kan säga också, när vi inledde det här samarbetet så... Ja, men för mig var det något nytt då, så att ha tittat in lite på den här internationella seriekonsten. Men Scott McCloud är ju en sån guru som har skrivit mycket om seriekonsten och pratar just om den osynliga kunskapen. Nu för bara några veckor sedan så var vi på något som heter Seriefestivalen i Skillinge. Och där även Comics Research Lab från Malmö universitet medverkade, och där vi deltog i ett panelsamtal. Men där var ju serieskapare från Tyskland och England och från andra delar också. Så att det är absolut en internationell scen. Och en av mina mentorer, han Tom Gold, eller heter han så? Just det. Som ofta skriver ny, vad är det? Scientists. Precis, Guardian och Science, som typ illustrerar eller gör små serier i relation till artiklar. Ja.
Så det finns mycket av det. Och sen så, detta mötet då, som vi har, vetenskap och scenkonst, det finns ju ett stort EU-finansierat projekt också, ESC Comics, som vi har tittat lite på. Och när vi har också kikat in på detta så finns det, om man letar lite, nu går vi tillbaka visserligen till en svensk kontext, men det finns exempel på det från Linnéuniversitetet i Uppsala, så att det bubblar lite olika försök att hitta där. Men det är återigen kopplingen scenkonst och vetenskap. Men sen med allt annat så, som du sa där med olika kulturer, olika målgrupper, det är ju klart så att man måste sikta på dem man vill nå ut till ganska mycket. Samtidigt så tror jag det också var farligt att prata för mycket om målgrupp, för det är så lätt att missförstå och göra det för snävt. Det finns ju ganska mycket kultur som ändå passar de flesta, även om det bara är en bit av ens intresse. Och det ska vi också säga, det är mycket man kommer på när man ser på så här samtal. Men varför jag också var nyfiken på scenkonsten, det är ju att när man läser om det, men även när man bara tittar in i den, så är den ganska inkluderande konstform. Det krävs inte några direkta förkunskaper, utan den är ganska omedelbar och enkel i en situationstecken, vilket gör att vår ambition om att inte rikta in oss på en målgrupp utan nå den breda massan, tror vi att det är ett sätt att göra det med serieformatet. Och det finns ju dessutom forskning som tittar på att använda serier för att barn ska lära sig läsa och så, att bjuda in till lek är ett sätt. Så att kan vi också uppmuntra det här mötet för också nå yngre framtida konsumenter av vetenskap eller vetenskapare, så är det ju också jättespännande. Precis, så i form av stil och sådär, man kan ju alltid, det finns ju stilar eller estetiker som är bredare än andra. Om man tittar på en instruktionsmanual till IKEA till exempel, så är ju den tänkt att vara liksom funka liksom på något sätt utan stil, även om den har en estetik såklart. Men så det kan ju också använda den typen av bilder. Hur ser det ut nu på Mentimeter? Yes, ska vi kika på resultaten här lite grann? Ska vi se. Då har vi det första citatet här. Ska vi se. Oh. Ja, ska vi se här. Vilket var nu det första citatet? Ska vi se här. Vill man ha sådana gränsöverskridande akademiker gäller det snarare att vårda de egensinniga, det som tar risker och utmanar den konventionella visdomen. Mm. Och de flesta har då valt bild nummer två. Ja, spännande. Det är inte rätt. Ja. Ska vi köra nästa? Vi kan gå igenom dem och så ska vi göra det. Eller? Absolut. Ja, vi kan gå igenom. Ska jag inte säga vilken som är rätt då? Det kanske vi ska göra. Det är, vad blir det? Bild nummer fem som är rätt. Ah. Guldägget. Det är Mats Benners essä. Just det. Jag kan inte riktigt förstora bilderna på här, men... Nej. Ja. Jag får gå in och tjuvkika på antingen i boken eller på Instagram efter. Okej, okay. Man kan få tillbaka heller för att se större bilder. Nej. Ja, men det kan inte så Men här har vi... Frågan om universitetet tidigare inte har fungerat enligt marknadsprinciper, bör vi fråga oss varför. Har det kanske haft ett syfte som går utöver effektivitet och produktivitet, det ideal som samverkan antas befordra? Det är spännande vilken bild man har valt då. Där tyckte flest den som var rätt på förra. Ja, men det är väldigt intressant för att rätt bild är då nummer fyra och det är Sven Widmans essä. Och Sven Widman och Mats Benners essä, budskapet, vad de vill försöka föra fram. De pratar just om impact och genomslag och ifrågasätter lite hur man ser på det och faran är om man stirrar sig blind på den här genomslagen. Så de är rätt så likvärdiga, de texterna. Men, så det är inte helt fel att man har gissat på dem. Spännande. Mm.
Och sen har vi citatet, men i ett ekosystem har olika arter sina unika komplementära roller att spela, så även i dalen mellan Elfenbenstornet och Marknadstorget. Ja, det var ju rätt. Den kanske var för... Den var nästan för lätt. Ja. Men, och det var ju då Eugenias essä. Och hon beskriver just den där dalen och för att koppla tillbaka till vad Axel sa tidigare om de här olika rollerna båda behövs, så är det precis det som är hennes budskap i detta. Hon pratar om en slags ekosystem. Ja, men man ska alltid ha en lätt fråga så att man känner sig bekväm. Det är inget förhör. Då tar vi en fjärde bilden då. För att skapa gångbara vägar till samverkan behövs en bred förståelse för hur olika forskares uppdrag kan te sig. En väg till denna förståelse just genom att kunna föreställa sig vem forskaren är och vad hen gör. Ja, rätt. Den, precis. Och det, nu vet jag inte om ni ser den, men vill du se, det, ser bilden till Katarina Wadstein McLeod, jag var lite osäker på hennes uttal. Det är väl en bild på ett galleri där olika professorer från populärkultur sitter uppe. Mm. Och det var just bilden av forskaren som ville förmedlas att återigen, och som lite kan också kopplas samman till Eugenias både essä och bild, att det är just olikheter, men att det finns också då en massa stereotypiska bilder som kommer genom populärkulturen, att det finns olika förväntningar kring detta. Så att ja, det blev en rolig serie. Sen det sista citatet. Ingen annan samhällsinstitution än den akademiska samhällsvetenskapen har just denna uppsättning förmågor. Och ingen annan samhällsinstitution kan därför på allvar axla uppgiften att kritiskt konsekvensneutralt analysera samhället och dess delar. Ja, spännande. Här är rätt bild då, nummer tre. Just det. Och det var ju den vi visade tidigare från Olof Hallonstens essä, och som handlar just om olikheter och att liksom, titta på särarten och vad som håller det. Men det var ju lite intressant att många hade gissat på den bilden som illustrerar Svens essä, den här då, om impact. Precis. Ja. Ja. Tänker nu då kanske om vi skulle, för nu har vi dess berättat om processen och vad vi kom fram till, också lite om vårt försök att göra det i praktiken. Och då hade vi kanske någon fråga till de som också är med i mötet om lite hur man tänker runt serieformatet, om det skulle, man tänker att det skulle kunna passa i olika sammanhang. Mm. Jag vet inte hur man ska göra det på bäst sätt. Ska man räcka upp handen? Kan man det? Alltså när jag brukar ha detta med mina med studenter så brukar jag vara lite först kvar. Det brukar funka ganska bra. Men eller så ber vi Lotta om hjälp att försöka styra. Jag ser att det är en massa frågor i chatten. Jag har inte tittat på dem nu. Men det ska vara jättespännande att liksom, återigen, det här är en tvåvägskommunikation som vi försöker eftersträva. Så vi är supernyfikna på att höra era reflektioner kring det. Det kan ju vara kring den här övningen. Det kan också vara frågor till oss om våra erfarenheter. Och sen så tänkte vi sen avsluta med några slags reflektioner kring vilka lärdomar vi har dragit framförallt. Ja, ni är ju välkomna att vifta eller raise your hand i den här lilla participant vy när man har i Zoom. Eller skriva en fråga i chatten. Ja, ska jag säga, kan jag läsa chatten här idag eller? Vi ser inte chatten om jag ska dela. Jo, jag är precis inte samtidigt som jag delar med. Nej, okej. Okay. Här då eller? Det var ju några av er som hade erfarenhet av konst och vetenskap ihop, men andra sorters konst. Är det någon som har någon reflektion över det? Mm.
Är det någon som hade erfarenhet kring det här med bild? Målningar och bildkonsten? Ingen Nej. Som är pratglad Ingen. Idag. Nej. Jag har en fråga. Ja. Den går nog till Axel, tror jag. Jag tänker att just här med serieteckningar är ju ofta att de ska vara roliga. Och behöver de vara roliga, är min fråga. Och hur, om de behöver vara roliga, hur kombineras det då med ganska komplexa liksom faktabaserade underlag? Ja, jag tror det med roligt är väl något som är kvar med begreppet serie, också på engelskans comics liksom. Och som också hänger ihop kanske med statusen på serier, att det ändå det är inte finkultur på något sätt, men att det ska vara roligt behöver inte vara, och framförallt om man tänker att manualen i den exitplanen i flygplansfickan, om hur man tar sig ut ett brinnande flygplan, det är också en serieteckning. Men som jag sa innan så tänker man ju ofta på de seriestripparna man ser i tidningen till exempel. Men det finns ju verkligen jättestora möjligheter om man ser utanför det roliga. Men jag ser heller inget problem med att använda humor som ett grepp. Men det som binder ihop definitionen kanske av serie är väl just det här med tiden. Att det finns en början och ett slut och en bild. Men jag tänker att det kan vara ett hinder. Alltså att det kan skapa någon barriär för att man ändå... trots allt väldigt många förknippar serier med, som du säger, comics och så liksom. Och hur man då som serietecknare försöker liksom överbrygga det där eller att visa på en annan verklighet som serietecknare. Det tror jag handlar jätte, en jättebra fråga och jätteintressant. Jag tror det handlar väldigt mycket om estetik också. Att så fort man ritar roliga gubbar så blir det roligt av sig själv. Men man kan ju, de teckningar vi har gjort i det här projektet har ju en stil. Men man kan ju också göra illustrerad vetenskap, typen av illustrationer som är väldigt, som jag tror inte uppfattas som roliga. Och där tror jag också, som du sa lite, att det är kanske det som krävs för att se på taget seriöst och uppfattas som fakta på något sätt. Mm. Men jag tänker att bara inblicken i, vi talar om det här med comics, det var därför vi ställde den frågan, vi var lite nyfikna på vad man tänkte, för att jag tänkte nog mycket på Kalanka och Bamse och men sen så när man börjar titta på detta så är det ju du nämnde Liv Strömqvist, Nina Hemmingsson träffade vi på seriefestivalen, Mats Jonsson, det finns ju ganska många svenska serietecknare som inte bara är, liksom, gör parodi utan tar upp ganska allvarliga ämnen. Jag menar, Liv Strömqvists senaste bok om kärlek, det är ju inte att göra parodi på det ämnet utan snarare att försöka gräva djupare, och där hon också kopplat till filosofer och så vidare. Och jag tänker också att vetenskapen kan ju då anklagas för de här vetenskapliga artiklarna för att de är så otillgängliga, att de är så de bjuder inte in till, men kan man då antingen med en seriebild då bjuda in till den texten, och vi ser också nu att en del vetenskapliga artiklar har ett illustrerat abstract, alltså det börjar växa fram ett intresse, och de är ibland lite, liksom, lite parodiska och ibland är de mer en illustration, men inom serievärlden så finns det ju absolut exempel på serier som inte bara är komedi och så. Ja, och det, jag tror framförallt i Sverige så det är ganska nytt, men att det är något som märks ganska mycket nu efter det här projektet, så har vi också jobbat med RISE för att kommunicera liksom kunskap om framtidens förpackningar till exempel. Det skulle kanske vara någon för RISE till och med i mötet här. Ja, jag tror det. Så det är liksom ett nytt sätt att lägga fram en rapport och försöka påverka då.
Alltså, ja. Jag vill bara säga att jag tycker att ni verkligen har lyckats att inte liksom anamma den här spetslustiga eller komiska sidan, utan men det är ändå liksom väldigt illustrativt och tankeväckande. Men jag tänker ändå att det har varit en utmaning. Så att, men ni har lyckats. Mm. Men där måste jag ge en lov till Axel. Ja. Det är ju, dels tror jag att Axels, det får du svara för, men jag tänker att det tycker jag har varit så spännande. När man tittar i Axels bok, där saker vi skapar, så ser man direkt att det är liksom ett undersökande format som du använder dig av med serien för att förklara olika saker. Och även de här bilderna. Det här bilden, varför jag tog nu, eller varför vi valde denna, för att ha det som ett underlag för diskussion om hur vi kan använda detta formatet och är det framtidens kanal och så. Så är detta, det bjuder ju in till lite tankar. Vem är det som sitter där i det där tornet? Och vem är det som cyklar där och så? Och att det ska inte vara en skriva på näsan liksom instruktion, utan att det snarare ska... Så tror jag det blir inne på något väldigt intressant. För allting som handlar om känslor är ju så odigitalt. Det är så lätt att säga så här, men i det här projektet ska vi använda illustrationer. Men typen av illustrationer betyder, kan ju vara natt och dag. Alltså man tittar på musik till exempel, att en låt som är jättebra och vinner alla priser, den skillnaden är hårfin mot någon som ingen lyssnar på. Att det är väldigt allting som är känslor och estetik är ju ganska komplext att använda sig av, och det är inte alla som lyckas alls. Vi har fått en fråga här i chatten också, som självklart när vi pratar om att kommunicera och tredje upp giften handlar lite om finansiering och hur dyrt är det att sätta igång ett sånt här samarbete. All samverkan tar ju tid och resurser. Har ni fått speciella pengar för just det här, eller hur ska man, om man är intresserad av ett sånt här samarbete, var börjar man? Absolut, jag tycker det är absolut en relevant och viktig fråga, för ibland när vi pratar om samverkan och kommunikation och så vidare, så det är ju ingen forskare som är emot det, men det är snarare så att det är kanske brist på pengar och tid. Så att detta är då finansierat av Riksbankens jubileumsfond, och det är ett projekt som har löpt över ett och ett halvt, nästan två år, och det ska avrapporteras här i december. Men så vi fick ett stort anslag på 400 000 och det har finansierat mig och Maria och Axel ungefär 15% som lön då. Så vår poäng var att kunna bedriva detta löpande. Däremot så var det lite svårt, och det tycker jag är viktigt att föra fram, och det är inte kritik mot någon, men att kunna publicera serier och seriebilder, det är inte heller så himla enkelt. Så där fick vi lite huvudbry, men vi löste det. Vi behöver inte gå in i detaljer. Men där behöver kanske både finansiärer men även lärosätena fundera över hur kan vi stötta att nå ut med detta. Det kan ju finnas någon idé om att det ska bara ske av sig själv. Men om man vill trycka det i en bok, så vi ser också en annan marknad. Man ska ha, liksom, man ska kunna sälja in det till en målgrupp, och vill man ha en bred målgrupp så kanske det är ett riskprojekt, och då vill man ha pengar för det. Och var finns de kanalerna? Så att vi har försökt vara lite kreativa i sättet att liksom lösa detta. Men det hade aldrig kunnat gå utan stöd från Riksbankens jubileumsfond. Jag tror också hur man definierar, om man säger att man ska anlita en illustratör eller en serietecknare på slutet, så blir ju det en kostnad som ligger utanför allting. Men om man bakar in det som en inbäddad del i projektet redan från början, så blir det något annat som inte bara ska då kommunicera utan även skapa själva innehållet i rapporten. Absolut, och lärdomen av det här samarbetet har ju varit att och detta är ett första försök, men det har varit otroligt lärorikt, där det har bidragit till vårt eget lärande, men också ett sätt att fundera annorlunda kring hur vi kan nå ut genom olika kanaler. Vi ska också säga att vi har testat att sprida de här bilderna på Instagram, LinkedIn och Twitter, men där kanske ändå boken någonstans och sådana här typer av möten och samtal, både på seriescenen och den vetenskapliga scenen, har varit det som vi tror har fått störst genomslag. Men där testar vi lite. Ja, och så finns det också någon kultur som jag har märkt även hos dig, att när man gör egna bilder inom den här forskarvärlden, så är det något som har kostat och det är något man vill hålla på själv. Samtidigt så
är ju hela poängen att man vill få spridning, så man vill ju att bilderna ska användas i andras presentationer, i andra sammanhang och flöden. Och där tror jag är något som hela er värld måste tänka om lite runt. Liksom. Absolut, man ska dela med sig. Nej men så det är, och jag tänker att och man vill också skicka med sig den här då, satsningen på att så jag har blivit en av dem som har blivit invalda i den här expertgruppen, så det tycker jag är jätteroligt. Men medskicket till om forskningskommunikation, men medskicket till både lärosätena och finansiärerna, det är att försöka se detta som en integrativ del av forskningsprojekt. Och att man bakar in det i budgeten, och att det inte liksom värderas som något negativt eller oseriöst, utan att man förstår innebörden av detta och att man då tillåter för lite prövande, att det inte ska vara några färdiga resultat direkt, utan att just att skapa det mötet och den dialogen är det som vi vill försöka återkomma till. Men nu så går tiden, ska vi försöka avrunda kanske, för att jag tänker att, och det är väl kanske en naturlig övergång, den här bilden får på något sätt illustrera så som det här projektet har upplevts. Det har varit en dans, det har varit otroligt roligt och lärorikt. Dels så har det ju genererat många samtal mellan oss, och där Axel så många frågor om varför gör ni så, varför känner ni att ni måste sitta och hålla på de här bilderna. Och det är väl nog mer för att vi ska ära Axel som serieskapare, tänker jag. Men där det här samtalet har skapat en lust att fortsätta det här mötet pågående, men också en lust att vilja sprida det mötet som en inspirationskälla, för att folk som har hört av sig om den här boken har tyckt att gud vad spännande, hur har ni gjort detta och liksom, hur fungerar den processen? Frågan också, hur har ni finansierat? Det har ju absolut dykt upp. Men där är det liksom, för då, man kan se det som en reflexiv lärprocess från oss båda, och där vi har fått inblick i serievärlden och Axel kanske ännu mer lite i forskarvärlden. Och det skapar en slags lust och vilja att fortsätta vara nyfiken på varandra, tänker jag. Ja, precis. Och också, jag tänker det finns ju en fördel som forskare, att om man bjuder in en serietecknare så blir det också väldigt tydligt där man någon som sätter fingret på när budskapen inte är tydliga nog, eller när det är för mycket blaj, så kommer det märkas med detsamma, jag tänker. Mm. Och det här skitet har varit för mig också superkul. Jag har fått väldigt mycket erbjudande om att göra liknande saker. Och jag har fått följa med på seriefestival och möta andra serieskapare, och det har varit jättespännande. Och det har också då lett till nya samtal just kring forskningskommunikation, och det har lett till samtal med Gunnar Krantz, till exempel Sveriges första professor i serieteckning. Serie kanske. Så att det har liksom lett vidare, och så är det ju alltid med möten, att det leder till någonting. Man kanske inte visste riktigt vad det skulle bli. Men sen vill jag också göra ett slag för att vi pratar också inte bara behovet om samverkan också, utan behovet av bildning. Och det här sättet är ett sätt att skapa intresse för bilden och bildningen. Så när vi funderar på att knyta samman de här mötet mellan konst och vetenskap, så är detta också ett uttryck för och ett försökt bidrag till det, de gruppen. Man kan hoppas, alltså, om man zoomar ut ganska mycket och tänker på hur kommunikationen sett ut genom tiderna, så text och bild var ju tillsammans på redan Egypternas tid, och nu sen händer någonting, och nu är det kanske dags att det ska börja bli så igen, hoppas jag. Ja. Att man kan blanda bilder. Absolut. Och sen vill vi också säga avslutande, det finns ju massa spännande sådana här, det var ju någon som hade jobbat med arkitektur och någon med målning och så, pågår ju massa spännande möten, och detta var vårt möte som vi ville liksom sprida liksom erfarenhet och återigen betona processen, att det är verkligen processen som har varit lärorikt och inte bara en slutprodukt. Yes. Men med det om orden så kanske vi ska lämna ordet över till Lotta och Anna-Maria. Ja, tack så mycket. Och så hoppas jag att ni har inspirerat till nya koncept och plattformar som Anna-Maria pratade om.
Underbart. Vi har fått en fråga i chatten här också. Hur, om man vill jobba vidare på det här, vem ska man kontakta? Har ni lust att kanske någon mailadress eller något som de kan prata lite mer ingående hur man kan gå vidare med såna här samarbeten? Ja, vi kan. Ja, min mailadress är Anna Jonsson, anna.jonsson@fec.lu.se. Precis, så vi har också skapat ett initiativ som heter The Comic, The Research Comic Group. The Research Comic Group, som har en hemsida där man kan också komma i kontakt med oss. Och där hittar ni kontaktuppgifter till oss som grupp och även till oss respektive. Så att gå in på den Research Comic Group, vår hemsida, så kan ni hitta mer information där.